Hej, Tommy Nilsson heter jag och det är jag som driver Vista Härold. En lokal nyhetssida som bevakar det gamla Vista Härad. Alltså från Gissebo nere i söder till Öckgren här uppe i norr. Från Visingsö i väster till Örserum i öster. Nu har jag drivit den här sidan i snart ett kvartal och skulle vilja börja med att säga tack till alla er som har ringt och mejlat och kommit med tips och idéer och uppmuntrande ord. Just nu så håller jag på att studera till journalist och är färdig här till sommaren. Och fram tills nu så har jag drivit Vista Härold på mer än heltid som min praktik i utbildningen. Nu kommer jag gå tillbaka till skolan några månader och under den perioden så kommer jag inte att kunna publicera lika många reportage framöver. Men jag kommer fortsätta publicera krönikor, insändare, notiser, material från föreningar och minnesbilden. Så Vista Härold kommer att leva vidare men i kanske lite mindre omfattning. Hur det blir i framtiden med Vista Härold skulle jag vilja ha din hjälp. Jag skulle vilja att du mejlar till redaktionen @vistaharold.se. Och då vill jag att du berättar lite kring vad du tycker om Vista Härold idag. Vad är det bra och vad är dåligt? Vad skulle du vilja se mer av och mindre av? Sen är det här med finansieringen med. Skulle du till exempel kunna tänka dig att betala några kronor för att få läsa lokala nyheter på internet? Vad tycker du överhuvudtaget om det här med lokala nyheter? Är det någonting som behövs på internet överhuvudtaget? Ja, kom gärna med dina kommentarer och ett stort tack för att du har hittat hit till Vista Härold.